När jag bodde i den gamla lärarbostaden i Västerby lärde jag mig mycket om fåglar av olika slag. Den stora trädgården, alla häckar och höga gamla träd, även den runda kyrkogården, gav skydd av fåglar under alla årstider. Första hösten och vintern 1968 var det gott om fasaner. En kväll i skymningen räknade jag till 24 fasaner som sökte sig upp på grenarna till en hög silvergran. Alldeles intill grinden stod en risig toja. Och kom man hem sent på kvällen rasslade det bland grenarna. Fasaner som sökte nattkvarter blev störda. När snön kom, kom också rapphönsen utifrån de öppna fälten och jag fick orsak att skriva. Främnes. Rapphönsikommar rullar och rulltar fram över snöjen. Rullar som små nystar. Rullar hele kullen. Spreider gödselete. Bukar ihop sig. Ligger äta kylle. Eller ett bylte är min trädgård. Pickar kon under fjuglebåret. Rännar in under tojo. Pickar och spärrar be steinbåret i syrenbersån. Rasar in under silvagreni. Kroppar ihop under ripsbuska. Alltid gör det någon som vakar. Kommer någon ettar så luckar och luckar de på varandra från bägge hållet. Håll dig upp, säger de då. Snöjen blir randuar av all små tejar som trysar fram och spuriliga som besynnerliga hieroglyfer i heilträdgården. Till matbordet kommer omange andra sorts fåglar. Alskrikar, de är galna till haugisi, dem dövlar jag yva. Som skäro och krako, med vet jag. Fasana komma, tuppa som skullar langar väg, så grann gör de. Hagspitar och murspitar, gulvambar och tjocknäbbar, vetoyrar och många andra. Hauken, farmatule, han gör nog sulten han nu. Rapphönsi, de gör pusseroliga fåglar. Arg på andra fåglar blir de, mucka grel och vislas. Mest trätade på svartrassen. Ner med huvudet, upp med hjärten. Blas upp vingar och ränn runt, runt och fase. Duka takte du, säger de då. Och manfolket rejsar upp huvudet och sträcker upp sig i full skala för att visa vilka hapligt grannfåglar de gör. Då får man se den mörkfläcken de bjärar på bröstet och som skulle fasvitt. Som har hjärte eller en hästsko, vad man då vill tycka. Icke undar, du ges som muskar av dig, säger jag då. Bland allt främnes är min trädgården. Jag är nog din äskliga rapphyns i dig som jag likar bäst.